45 grader. Har du landat på Tbilisi? Du var inte där och rätt förut, där har blivit bort. Ja, det vi har ändrat på servern. Aha. I och med att han har justerat lite. Ja, jag förstår. Det var det sa de här bilderna han la in så som du undrade om det var något viktigt. Ja, för oss är det ju hyfsat intressant i alla fall. Ja, men jag ska vara stridsledare kanske jag behöver ta koll. Men nu tittar jag bara på dig så behöver jag inte kolla. Jag får kolla sen. Ja, det var ju roligt. Okej. Okay. Är du nedskjuten, Bacon? Och därför jag var längre västerut än vad jag trodde jag var. Det ryker väldigt mycket om din kärra. Jag hade ingenting igång. Ja, det var nog för att du svängde bara. Nej, det var massa vitt jobb. Det såg ut som det var någon bränsleläcka eller något. Men det var nog bara... Nej. Det verkar som att du har lyckats gömma dig bakom berget. Det är en som kikar över kanten där. Lät lite så. Det var sponge. Det var sponge, för jag hörde. Tur att man inte var ute med en hornet då. Fan, är Jeff någon jävla... Var den typ såhär... 0,5 vanliga fighters i RCS, eller? Får fan inte upp skiten på raden. Vad är det där som ni pratar om? Där. Vad är det? Något? Japp. Ah. Nu ska se, vad har vi där? Åh, nu märkte ni att det var kul på väg. Ouch, tråkigt. Så nu svänger alla, allihopa, mot ja. Dig. Hallå. Vi håller uppe farten och disengagear. Fick du någon? Det vet jag inte. Jag var lite feg här.
Ja, det gäller ju att leva och fighta en annan dag. Typ. Ah, han också. Hej, man. Där fick jag en. Yay. Du är som en damage till det samma. Fick jag det, kör du? Nej, vad synd. Den var på. Placebo. Ja, men... men det verkar ju som att det finns större sändare som faktiskt har verkan i spelet. Nu ska vi se, vad ligger de på för höjd? 19 fortfarande. Jag behöver röra mig mot tankningen snart. Ja, för du försvann på min display. Jag hittade dig inte. Du var där och sen så helt plötsligt så sa du oj då. Och då trodde jag att du kraschade för du bara försvann. Det visar ju hur bra det fungerar att faktiskt dölja sig.